torsdag morgon. Vem fan är vaken? Röda ögon och kroppen skakar sjukt ut i köket. Fy fan vad tråkigt. Hintar inte mitt kära elixir. Bankar i huvudet, precis som du vet. Börjar fan att få abstinensbesvär. Vad ska jag göra? Kan inte köra. Och kan inte störa grannarna just nu. Och ingen plan, ingen altan. Och inte mig i någon plan. Kan inte tänka, inte andas, inte se så bra. Vakna upp i min mardröm. Hinner inte handla, måste jubla. Som tar inte ens en sumba ta. Inget kaffe, inget liv, inget liv, inget hopp. Jag önskar denna dagen gå. Man får nästan ta ringa numret 112. Ge mig kaffe i pådrag. Slut på kaffe. Kan inte fatta, jag blir galen. Hur kan man ha ett sånt destruktivt begär? Behöver fan hjälp, kära kaffe. Kanske vårat lilla äktenskap är slut. Och klockan tickar, med tumma blickar. Vilka tumma som boken är just nu. Kan inte tänka, inte andas, inte se så bra. Vakna upp i min mardröm. Hinner inte handla, måste jubla. Som har inte ens en sumba ta. Inget kaffe, inget liv, inget liv, inget hopp. Jag önskar denna dagen gå. Man får nästan ta ringa numret 112. Ge mig kaffe i pådrag. I hjärnan helt tom. Hur kan jag vara så dum? Sen kom hon in. Och som en ängel var.